Hej och välkomna! Idag ska vi dyka ner i den sociala världens teater. Ja, du hörde rätt. Vi ska prata om de många roller vi alla spelar varje dag och hur vi egentligen framställer oss själva för andra. Och vi gör det med hjälp av sociologen Erving Goffmans helt fascinerande idéer. Men först, en fråga till dig. Känns det inte ibland som att du liksom agerar mer än du bara är? Att du anpassar hur du pratar, hur du rör dig, kanske till och med vad du känner, helt beroende på vem du är med. Just den där känslan, den ska vi gräva riktigt djupt i nu. Och personen som tog den här idén om livet som en enda stor teaterföreställning på absolut största allvar, det var sociologen Erving Goffman. Så, vem var den här killen? Jo, Erving Goffman var alltså en av de riktigt tunga namnen inom sociologin under 1900-talet. Han var etnograf, vilket kort och gott betyder att han inte satt på sitt kontor och filosoferade, utan han gav sig ut i verkligheten. Han observerade människor, du vet, på riktigt, hur vi beter oss när vi möter varandra. Han var helt enkelt besatt av att förstå hur vi presenterar oss själva och hur vi hela tiden, medvetet eller omedvetet, försöker styra hur andra ser på oss. Och Goffmans absolut mest kända idé, hans stora grej, det var att använda teatern som en metafor, som ett verktyg för att förstå hela vårt sociala liv. Det här kallas för det dramaturgiska perspektivet. Tänk på det så här. Vi är alla skådespelare på livets scen och vi spelar ständigt olika roller för olika publiker. Goffman menar att vi dramatiserar våra handlingar. En lärare som kliver in i ett klassrum till exempel börjar ju omedelbart spela läraren för sina elever. Och det här gör vi allihop, hela tiden, i alla möjliga sammanhang. Okej, så hur går den här teatern till i praktiken? Allt börjar med de roller och fasader som vi tar på oss. En social roll är, kan man säga, som ett färdigskrivet manus. Om du är socionom till exempel, så finns det en förväntan, ett manus för hur du ska vara. Du förväntas agera professionellt, inkännande och kunnigt. Det här är din roll. Och din publik är ju klienterna, dina kollegor, chefen. Du spelar upp en viss version av dig själv. Och det här är ju ett ständigt pågående jobb. Vi försöker hela tiden kontrollera situationen, ge ett visst intryck. Samtidigt sitter publiken där och bedömer oss konstant. Var den där prestationen trovärdig? Är personen äkta eller falsk? Det är en ständig balansgång, en spänning mellan att bli trodd eller att bli avslöjad. Men vi står ju sällan ensamma på scenen. Ofta är vi en del av det Goffman kallade för ett teamframträdande. Tänk på personalen på ett kontor eller servitörerna på en restaurang. De jobbar ju tillsammans för att upprätthålla en gemensam bild, en gemensam fasad utåt mot kunder eller klienterna. Och det är här det blir riktigt intressant. För när ett team lyckas framstå som enade, då skapar de ett slags moraliskt tryck. Tänk på kabinpersonalen på ett flygplan. Om de är supertrevliga och professionella som en enad grupp, då blir det ju jättesvårt för dig som passagerare att vara otrevlig tillbaka. Du skulle liksom bryta mot den stämning som de har skapat. De tvingar oss på ett subtilt sätt att spela med i deras show. Men vad händer när det spricker? När någon snubblar, säger fel sak eller när tekniken strular? Ja, då sätter försvarsmekanismerna igång direkt. Vi försöker rädda situationen, rädda föreställningen. Och en av våra absolut vanligaste och bästa strategier för det, enligt Goffman, är humor. Vi skämtar bort misstaget, alla skrattar och vips så kan showen fortsätta. Precis som på en vanlig teater så finns det olika platser där vi agerar. Det finns en scen och så finns det ett område bakom kulisserna. Den här bilden förklarar det perfekt. Restaurangens matsal är det Goffman kallar den främre regionen. Det är scenen. Det är där den välpolerade föreställningen för gästerna äger rum. Men köket, det är den bakre regionen. Det är backstage, bakom kulisserna, där skådespelarna kan pusta ut och förbereda sig. Och reglerna i de här två regionerna är helt olika. I den främre regionen, på scenen, är språket formellt, artigt. Servitörerna är i karaktär. Men i den bakre regionen, alltså i köket, där kan jargongen vara mycket hårdare, mer informell. Där kan personalen släppa sina roller, pusta ut och kanske till och med klaga lite på gästerna.
Och det är självklart. Publiken hålls alltid borta från den bakre regionen. Allt det här leder oss ju oundvikligen fram till en riktigt stor och ganska svindlande fråga. Om vi nu alltid spelar roller och bär masker, finns det då något äkta jag där under någonstans? Goffmans svar på den frågan är ganska radikalt faktiskt. Han säger att jaget inte är något vi har utan något vi gör. Det är en dramatisk effekt som uppstår i själva framträdandet, i mötet mellan skådespelaren och publiken. Så enligt Goffman finns det alltså ingen äkta kärna eller ett genuint jag som gömmer sig bakom alla masker. Istället är jaget, eller den du är, en produkt av situationen. Ditt jag skapas här och nu i mötet med andra människor. Du är den du är, just i den här stunden, tillsammans med just den här publiken. Och det där lämnar oss ju med en ganska tankeväckande fråga att fundera på. För om ditt jag är en effekt av en föreställning som du sätter upp för andra, vem är du då när ridån har gått ner och publiken har gått hem? Vem är du när absolut ingen tittar på?